En vanlig dag hos oss här. Nytvättade täcken för vissa har kissat på dem. Oj! Här kommer Cici. Snart får man dela lite på dem för då börjar han pipa och hon fattar inte. Nej, Cici, tyst! Cici! Nu är de här. Det låter mycket värre än vad det är. Cici! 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 Tyst! Duktig vovve! Ja, nu kommer han för beskydd här, ser du. Sen går han tillbaka. Ska du gå tillbaka? Och så fortsätter det. Timme ut och timme in. Nej, jag skojar. En kvart, sen blir de trötta. Ja.